Irma har inte tid att ge någon intervju just nu. Men här är Peter Lemark. Hej Peter. Hej Johanna. Får jag göra en jätteseriös intervju med dig? Så gärna. Du släpper ju en ny skiva snart. Kan du berätta någonting om den? Otroligt bra platta. Mm. Är texterna, är de självupplevda? Jo du. Ja. Ska du åka ut på turné sen? Mm, februari ska jag åka. Jag bara skojar. Jag är en Chester. Chester? Mm. Där kommer Peter. Hej. Jag förstår ingenting. På sjätte plats så ligger i alla fall Wilson Phillips med Highland. Just det. Jag har redan glömt allting. Glömt veckorna i under jorden. Morgongråten, nattpaniken. Jag minns inte längre. Nej, bryt! Bryt! Johanna! Mm? Det här går ju inte. Jättebra! Du är helt fånigt. Du är det dummaste jag varit med om. Det mest förnedrande jag varit med om i tv någon gång ju. Det här är bra för dig. Det visar att du har lite självdistans. Ja, men folk kommer ju skratta åt mig. Det är löjligt. Jag menar, det här är inte jag. Det passar inte låten. Det är en allvarlig låt. All min trovärdighet kommer gå åt helskotta. Ingen kommer ju tro på mig sen när jag sjunger mina låtar. Ja, men du är söt. Nej, så här. Helt fånigt tycker jag. Måste det vara så? Måste man flamsa och tramsa jämt i tv? Kan det inte vara lite seriös? Kan jag inte få sjunga låten i mina vanliga kläder? Det är ju jättelöjligt det här. Ni får visa videon istället. Alltså, jag går nu. Då visar vi videon istället.